Man börjar tänka på att hur vissa känner sig när de är ensamma, att folk är liksom ensamma. Ja. Man börjar titta som mera runt sig själv också och man börjar få en större synvinkel på typ allting och alla omkring sig. Ja, jag tycker att det var intressant och roligt att kolla och jag som jag väckte tankar och sådär. No just att man börjar tänka på andra och sen att att sen tänker man också tillbaka liksom att har man känt sig någonsin sådär. Det är ingen quick fix, men jag tror att det är en sån här pjäs, en sån här performance så gör oss som vi blir medvetna om det och vi får kanske också verktyg och jag tror också det kan vara bra att man har en aktör utanför skolan och klassen och vi lärare. Man blir lite så där i en bubbla och jag tror att det är en suveränt verktyg för att just den här självkännedom för allihopa, både för lärare och elever och alla som ska som ha en form av växelverkan och interaktion med varandra. Så, tummen upp!